San. Nästa naturliga grej att sätta tänderna i tycker jag i alla fall verkar vara menyn. Den menyn som vi har den den, den kan ju stilas om lite grann och före vi sätter igång med själva omstilningen av menyn som i dagsläget helt enkelt ser ut så här så tänker jag mig att en Wordpress-meny den kan Precis som alla menyer, de innehåller ju LI-element. Men just i Wordpress-fallet så är det mycket ofta så att eh, vårat LI-element inte innehåller bara en vanlig AHF så att säga. Utan att LI-elementet kopiera in den. Istället för att vi har ett vanligt L-element så finns det i Wordpress väldigt vanligt att vi har en undermeny. Så jag tänkte vi kan väl ta och göra så att det där funkar också. Så vi gör oss en undermeny innehållande LIs, låt oss säga fyra stycken. Och de ska då innehålla någon länk till Blaha. Blir en bra webbplats att besöka tycker jag. Så om vi sparar det där. På det sättet så vi kommer vi använda oss av en WordPress-funktion för att rita ut hur menyer ska se ut. Vi kommer inte att skriva våra meny. Vi anger ett anrop till Wordpress men det kommer senare. Det Wordpress kommer att generera automatiskt i alla fall är en meny som ser ut på det här sättet. Vi har en NAV. Vi har en UL. Med eh, sidorna helt enkelt, och skulle det vara så att någon sida har undersidor så kommer den att göra en ny ul -Li lista där. Om vi tittar på hur sidan ser ut nu så ser den ut på det där sättet. Och nu ser det ut på rätt sätt så att säga. Så nu tycker jag rätt tillfälle kan vara att layouta det där. Vi hoppar in i filen navigation.css och gör vår navigation. Vi har i alla fall ett element som heter nav-main och i den finns det en UL-lista. Det får bli första grejen som vi ska greja till. Vi vill ha en font, 1.2, REM och den fonten vill jag minnas hette... Ska vi stava rätt där också? Lato-fonten heter den vanliga fonten som vi använder oss av. Finns det inte den så tar vi random sans serif data, väljer åt mig. Eh, Okej, okay. sen vill jag även att menyalternativen ska ha en font weight. Och den font ska vara bold så vi får fetstil uppe i menyerna. Eh, jag vill för övrigt göra en flexbox, min vana trogen av det där. Jag säger list style type för att ta bort den här man säga. Punkten som brukar vara före där. Och sen så säger jag position relative på den där. Vi kommer då behöva den där position relative i och med att vi kommer att designa hur undermenyer ska se ut. Okidoki, vi tar och studsar in på hur en länk ser ut som vi har i den här menyn. Så, nav.main är ju vår meny. Där finns en ULLI-lista och i den finns A-länkar, de vi vill prata med. Vi drar till med en font size på ett rem på den här. Sajten i sig har ju 1,2 rems men jag vill ha lite mindre eh, font size på den här. Jag vill displaya alla mina länkar som block och anledningen kommer att bli lite tydligare om en liten stund. Jag vill ha lite padding på 1,4 rem mellan mina menyalternativ. Jag vill ha en liten mörk färg på den här, så jag säger Color och färgen jag väljer. Eftersom jag har sån tur att jag har lite färger definierade. Om jag inte minns fel så kallade vi en färg för Dark, som var den här mörkare färgen. För att göra det ännu tydligare att det är en meny så vill jag ha Letter Spacing. Och Mellan varje bokstav så kastar vi in en extra pixel för att göra det lite mer spacier mellan de här. Text Decoration None säger vi för att ta bort den här understrukningen Och jag säger Text Transform till Uppercase för att göra det hela i uppercase när man kör över den. Det där ser trevligt ut. Låt dem oss pröva. Sådär! Det ser knepigt ut, speciellt med de här undermeny-grejerna, men det här är framsteg. Återigen så ser vi att logotypen hamnar i mitten av den här kolumnen eftersom precis det var det som vi hade sagt. Jag vill greja lite mer med den här. Till exempel vill jag inte att undermenyerna ska dyka upp. Eh, Såvida jag inte hovrar över föräldern. Lite sådana grejer tänkte jag vi skulle fixa också. Vi kan väl ta den här med hovringen till att börja med. Jag har en, en av main. Det är den vi håller på att greja med om du har missat det. Jag vill ha en hover-effekt när man hovrar över det här. Den här ska även gälla naturligtvis som vi hovrar över våra barn i den här. Så tar och kopierar det där också. Så det är inte bara lin som vi hovrar över utan även länkar i lin. Det här har att göra med att det ska funka fint även för när vi har undermenyer också. Okej, okay, okay. vad vill vi göra när vi hovrar över? Ja, jag vill bara sätta en annan bakgrund på den här. Och bakgrunden har vi ju som vanligt i form av en variabel. Och jag vill minnas att jag döpte den variabeln till hover Så Sådär. Vi sparar och testar det där. Vi ser nu att här, nu kommer Hover-effekten fram när vi hovrar över något menyalternativ också. Trevligt. Så, sen så den här Hover-effekten, jag tycker den kan ta det lite lugnt. Eh, vi säger att vi vill ha en liten animation på den här, så jag säger att eh, navmain... Där vi har en UL li lista i den här nav main så vill jag ha en liten transition. Och jag vill att transition ska gälla för alla prylar i den. Den ska hålla på i 0,2 sekunder. Och effekten ska vara Ease In Out. Så att när man hovrar över den och hovrar ut så blir det en liten effekt på det där. Kan väl spara och Testa hur det ser ut. Om det syns så kommer då den här Hover-effekten eh, lite senare. Om vi drar på det där lite grann. Låt oss säga att vi sätter en sekund på den. Det är för mycket, men bara för att se skillnaden. Jag kommer över och då ser vi att det dyker upp, fast väldigt långsamt. Det där blir för långsamt. Det blir jobbigt för ögat. Och det var ju det som inte var tanken. Så vi sätter 0,2 sekunder is in out på det där. Men nu ska vi lösa det här grejen med undermenyer. Återigen så är det nav main som vi pratar med och pratar om. Många knappar på mitt tangentbord. Jag trycker fel på hälften av dem. UL heter vår första lista. UL heter den inre listan, den med Sub Items. Så att säga. Jag vill dölja den där, så jag säger Display None på den. Om Vi tittar på vad som händer. Sådär. Den här undermenyn är nu helt enkelt dold. Den finns inte. Men den ska ju dyka upp sen när man hovrar över en förälder, så det får vi ta och lösa. Ännu mer så vill jag ha lite bakgrundsfärg på den här. Återigen har vi en variabel. Låt oss säga att vi drar till med White bakgrundsfärg på den där. Eh, för att det här ska funka med positionering så behöver jag på föräldern säga position relative. Och sen på barnet säga position absolute Så att jag vet var min undermeny ska dyka upp någonstans. Den vill jag ha längst upp, det vill säga topp 100%. Jag vill ha den längst till vänster, det vill säga left 0%. Och sen så kan vi väl ta i undermenyn. Vi behöver någon form av vidd på undermenyn. Jag brukar då trilla med någonting stort, säg 20 rems. Nu har vi ju stilat upp lite grann och vi sparar och testar. Naturligtvis kan vi inte se någonting därför att vi visar aldrig undermenyn. Så det får vi ta och göra. Vi säger återigen Navmain. I Navmain har vi en UL. Och i den UL har vi en LI-lista som vi vill ha en hover-effekt på. I alla fall <coughs> om det finns barn som är UL-listor. Okej, okay, vad säger den där? Vi tar, väl vi tar väl och skriver att vi vill visa upp den till att börja med. Så kan vi väl prata om vad den gör nu. Okej, vi har en navigationsmeny som består av UI LI-objekt. När vi hovrar över ett LI-objekt vill vi, om det finns direkta ättlingar till menyalternativet som är en UL, det vill säga om vi kommer över en listitem item som har ett barn som är en ny lista. Då ska vi visa upp den. Då visar jag upp den som ett block. Sparar och testar. Börja härifrån, länk 5, länk 4, strålande. När vi hoppar till länk nummer 2, då dyker den här menyn upp. Det visar bara den menyn om barnet har, eller rättare sagt om listitem har barn. Om listitem inte har barn så visar vi inte upp den. Men i det fallet där listitem faktiskt har barn, då visar vi upp undermenyn också. Trevligt, trevligt och eh, sådär. Nu har vi stilat upp hur det skulle kunna tänkas se ut i menyvägen också. Det verkar ta sig det här. Vi fortsätter om en liten stund. Hej!